med fart, med mycket bra fart till och med Johan Persson, och så är det 3-0 för Elfsborg. Men sen var det då ändå Emir Bayrami som stängde det här målmässigt med sitt 2-0 mål. Skott. Mycket bra sådant. Rätt upp i krysset av Emir Bayrami. Mycket snyggt skott. Underbart. Här får den offensiva planhalvan. Bayrami på bollen här. Kan inte få någonting in till Lasse Nilsson. Och rent av Elfsborg. Veteranen Lasse Nilsson som öppnar målskyttet efter Bayramis fina förarbete. Första mål i Allsvenskan sedan återkomsten är ett faktum.